Ännu en upppackningsvideo här, och det här är en Blue Boo Beyond Your Life, vilket låter lite brutalt faktiskt, bortom mitt liv. Ah, ja, X-Fire 2 i alla fall, en billig liten sak. Vi ska väl kika lite vad den kanske kan innehålla, och jag öppnade precis här, så jag oroar inte, det är bara för att det inte ska ta så lång tid att öppna sen. Modell X-Fire, det är en quad-core processor, Android 5.1, 5 tums skärm, liten bekväm alltså, 1 gig och 8 gigar RAM, 5 megapixel front och 8 megapixel baksidekamera och fingeravtrycksläsare. Och det är intressant med tanke på att den här kanske finns för $70, så omkring, ja, kanske $75, så omkring 650 kronor. Får man betala för den här. Saknar 3G-nät, men det behöver man inte alltid. Inte överallt i alla fall. Inget konstigt här kanske. Det ska vara selfie fill light. Ska vara på selfie-kameran. Vanliga innehåll här. Stödjer SD-kortet till 32 GB. Litet batteri, men telefonen är också ganska liten. Men vi öppnar och så kikar vi på grejerna istället. Och här har vi själva telefonen och innehåller lite mer grejer. Kartongbitar bland annat. Vilket är trevligt att ha extra kartonger hela tiden. En quick start guide, och det ser väl ut som klassisk Android, nästan flytta på den där ikonen som brukar vara i mitten annars. Lite Samsung över det där. Annars verkar vara ganska klassiskt. Går säkert att lista ut det mesta utan instruktionsbok. Och sen en liten laddare. Normal laddare, ingen superspeed här inte. Och micro-USB, och det är en vanlig micro-USB, inget Type 3 eller något sånt konstigt eller trevligt. Och här har vi själva telefonen med lite seriemärkningar där. Och vi får bort all plast, och där kommer en till SIM tray. Vi har några stycken som ligger här och för användning. Och så tar vi bort plasten här. Och det första jag kan säga är väl att det här känns faktiskt riktigt bra. Det är aluminium. Rakt av. Lite lösdelar här verkar som. Den där. Fingertrycksläsare, 8 megapixels kamera, en flash. Här har vi plastdelar för signalerna. Man sitter också lite löst. Powerknapp, upp och ner knapp. Här har vi mera skyddsplast som jag avskyr. Eller jag avskyr inte skyddsplasten, men när den inte tickar mer än själva. Så. Och det är faktiskt en liten flashlampa där. En 5 megapixel ska det vara, några sensorer, högtalare. Klassisk Android 5.0 på knappdesignen här. Här har vi högtalare, någon av dem, och en skruv. Och så har vi satt in en märke där, som Blue Boo-märke. Och vi startar väl och kikar om det finns någon batteri, och det gör det. Bortom ditt liv så kanske man kan få ta med sig den här när man får en pyramid någon gång eller en gravsten. Jo, tralala. Nu hör jag själva. Hoppas att det går att stänga av det där faktiskt, men vi får se. Jag gillar den här. Jag gillar färgen. Champagneguld. Nästan så. Man ska ju ha den här bara för att den är snygg. Hur snygg var den? Så låser vi upp och så kikar vi. Ganska klassisk. Sådär. Är man van vid. Oj. Nu hör ni inte, men vibrationerna är lite så här. Det skakar om den hela. Det går ju att fixa någon lounge här om man inte trivs med den här, vilket jag inte kommer göra, känner jag.
Här är det vanlig klassisk. Och ser bra ut tycker jag. Bluetooth, vi kikar lite vad som finns inuti. Och här är också omgjort, färgglada, fina ikoner. Mera Samsung-likt, About Phone. 5.1, 5.1, precis. Här har vi också language for input. Vi ska kolla om det finns några andra språk än engelska. Alltid trevligt med lite svenska och det hade vi där. Så där. Då ska det vara på svenska allting då. Webless, sms, musik, kamera. Kameran är alltid trevlig och det är klassiskt MediaTek-typsnitt igen. En 8 megapixel ska det vara som sagt. Och det behöver inte vara så kast. Jag menar, i alla fall inte om man liksom håller sig på sociala medier som Instagram och sånt där som jag mest gör. Jag älskar ju att ta kort liksom. Men det behöver inte alltid vara så mycket megapixlar för att det ska vara okej kamera. Vi kan kika här. Ja, man ser ju att det inte är världens bästa kvalitet, men det är liksom, det är nog en sån här kamera som de flesta eller många av de här billiga modellerna använder, sen så kallar de det för 13 megapixel bara för att de leker lite med upplösningen. För att det är liksom inte kast på något sätt. Färgerna är bra. Återgivning så här. Ser man korten så här så är det absolut inget fel på dem. Liksom. Tycker jag. Till och med ganska bra kort. Jag ska testa den här selfie-kameran också. Bara för att den har en blick. Så här ska vi se om jag dyker upp. Tjena, hej. Har gömt mig här, ja. Bredvid lite. Och vi kollar en blixten. Ja, varför inte? Betydligt bättre än Yumi ROM X i alla fall. Var det. Mer kraft i den. Vet inte vad finns så mycket mer att säga om den så här. Jag menar, den ser bra ut. Ljudet är uppenbarligen högt, kanske inte världens bästa ljud, men högt och tydligt. Och så, ja, vi kan ju testa om vi hittar hur vi fixar med fingeravtrycksläsaren, för det är ju många som säkert köper den här just därför. Got it. Och vi sätter ett pinkod sätter vi, och då kör vi väl 0000 0000. Visst. Och jaha. Add a fingerprint. Ja, går undan här. Inte jättefort, men vi. Ja, vi kikar. Jag brukar ha lite problem med fingeravtryck. Uttaget. På alla telefoner. Faktiskt. Vi kikar här om det funkar. Nej, det där funkar inte. Det var fel finger, så testar vi med det fingret. Och det händer ingenting. Jag trycker rätt. Hopp, ja, det återstår väl. Som sagt, jag brukar ha lite problem och dessutom så är det gitarrfinger där, så det kanske inte är så konstigt att det inte funkar. Det var inte 1111, det var 0000 här. Vi kan ju lägga till en till finger för att kika. Tar vi ett som brukar funka då? Bättre. Add a fingerprint. Den här går fortare också, så den hade den lättare att hitta. Tror jag. Testar vi. Måste man ha den igång?
Ja, du, jag är lite osäker på det här för jag får ingen reaktion alls. För reaktion från fel fingrar. Ah, ja. Vi återkommer.